Jag vaknade väl 3:20 av en makalös kraftig smäll, alltså dynamit eller någonting riktigt ordentligt. Först tror man ju att det är någon som slänger en gatsten rätt in i mitt sovrum. Man står rätt upp. Tänker, vad är detta? Har jag ovänner? Det har jag inte så många. Sen när man får på sig glasögon och går ut i köket, då är det utblåst där också. Ja. Så lugnade jag mig ner mig lite och så ringde jag ju 112 då. Men då var det full verksamhet i trappan. Det var ju liv och alla var vakna. Det var fler än jag som ringde då ju. Innan man fick koll på läget lite grann så kände man ju sig kräkfärdig för att angriper de mig eller är det hela huset? Va? Men det var ju hela huset. Jag brukar gå ut för den där dörren vid 4:30 på morgonen till mitt jobb. Jag kör regionbuss här i Helsingborg, ja, norra Skåne. Så att jag kände det obehagligt för den skull. Så du menar att du kunde faktiskt ha blivit hamnat mitt i sprängningen? Ja, visst kan du det. I och med att jag vid den tiden, ibland när jag jobbar på en annan depå i Höganäs någonstans, så åker jag hemifrån 3:30 och det är ju precis för den smällen. Man ser på bilderna där att det var ganska rejäla skador på fasaden och fönsterrutor efter de här då två explosionerna på olika platser i Helsingborg tidigt i morse. Bombtekniker och andra tekniker från polisen har nu i förmiddag jobbat med de här husen. Polisen utreder om det finns något samband mellan explosionerna.